Ja, på lördag smäller det, Daniel. Hur är känslan? Ja, den är såklart god. Det är ju slutspel som alla säger och det är ju det roligaste på säsongen. Så att vi ser fram emot lördagens match här mot Edsbyn. Det ska bli kul faktiskt. Och Edsbyn är ju lite särskilt för dig. Du har ju dina känslor där också. Ja, det stämmer. Jag hade ju ett jättefint år där uppe när jag fick vara med och vinna mitt första SM-guld då. Mitt första och enda får jag väl säga. Hittills ja. Hittills. Och det var ju liksom ett år som var oerhört lärorikt. Så. Och vi hade jättebra där uppe och så. Men nu är jag här i Villa och nu är det ju vi som ska försöka vinna den här kvartsfinalserien såklart. Ja, vad säger du om förutsättningarna mot Edsbyn den här säsongen? Ja, det blir tufft. De är ju liksom har varit rätt så jämna sett över hela säsongen så. Medan vi kanske haft lite mer djupa dalar och höga toppar och sådär va. Men på slutet så tycker jag vi har varit oerhört starka och vår formkurva pekar ju uppåt verkligen. Så de behöver nog vara lite bättre än vad de varit under säsongen om de ska slå oss. Det tror Vi kanske inte kan räkna med 3-0 som i kvartsfinalen för ett år sedan. jag. Nej, vi har ju mött dem 2 gånger de senaste 5 åren var det här. Vi har vunnit med 3-2 en gång och med 3-0 en. Förra året kanske inte riktigt speglade den matchserien med 3-0 utan det var ju väldigt tuffa matcher och krävde rätt mycket energi för oss. Men jag tror på en rafflande serie. Hur är det med hälsotillståndet hos Daniel Andersson då? Det har varit lite krassligt. Ja, det har ju alla bandyspelare varit i stort sett under den här perioden så att det är väl fler än jag som har haft lite skavanker och sådär. Men jag känner mig rätt fräsch faktiskt i kroppen. Även om det är jobbigt att liksom ha den hostan som jag haft. Men det var skönt att få någon dag ledigt här och få vila upp sig lite grann faktiskt. Och trots besvären så är du ju poängkung. Ja, det var ju kul. Jag har ju vunnit tidigare men det var väl ett tecken på att jag gjorde några bra saker under grundserien. Och varför kan vi vänta oss för match på lördag i första matchen? Jag tror att det kommer bli en match där det är två lag som vill åka mycket skridskor och skapa rätt så mycket chanser. För att det är två skridskostarka lag. Men vi kommer inte åka dit och försvara oss till 2 poäng utan vi kommer vilja göra fler mål än vad de gör. Men vi kan se fram emot några riktigt härliga bandyfester. Det kommer vi få se fram emot både på TV och i vår arena här. Lycka till, säger jag. Tack så mycket.